Nyhetsklipp fredag den 13. Ja, de dagarna de kommer de också. Veckan som har varit har väl inte varit så jättemycket startande direkt. Vi Alovera tyckte jag gjorde en positiv spurt där i V75-mästaren. Sen var vi in på Eskilstuna igår och körde fort med 12 hästar. Det var riktigt, riktigt positivt. Många treåringar som börjar känna sig checka nu. Oskar vann precis lopp på Solvalla med, ja, undrar vad han heter, kameramannen. Ja, jag kom inte på det heller. Någonting med star. Star, Offshore star. Offshore Offshore star. star. Ja, det gick bra i alla fall och han har börjat rykande i år på Solvalla. Oskar, tre segrar redan på huvudstadsbanan. Riktigt bra. Och ja, komma skall. Det är ju på söndag så är det två stycken på Eskilstuna med två intressanta hästar. Unga hästar som kommer ut. Debut för oss bägge två där. Och så en måndag lunchtrav. Sen är det lugnt till och med torsdag. Då går Eldvin ut på Vincennes där jag ska köra honom. Och nästa fredag kommer jag anmäla ett gäng upp till Romme. Så att det är det som händer. För ja, ute i marken har vi fortfarande snö och riktigt, riktigt fina träningsbanor. Och hästarna har varit fina i veckan. Och idag har vi kört rätt så hårda jobb i vår så kallade Prix d'Amérique-bana. Så ja, det händer grejer. Ja, det var inte så mycket den här veckan i stallet. Men sen har vi haft desto tråkigare tillsammans när våran gode vän Lasse, jag ska ta och tända ett ljus för Lasse här. Lasse Hallberg, alltså den hästägaren som har satsat hårdast utav alla på mig genom de sista 10 åren och också blivit en väldigt god vän till mig. Gick bort alldeles för tidigt här förra veckan och ja, han har suttit och tittat på det här nyhetsklippet varje fredag och ja, det var tråkigt. Vi får se, det var en hedersman och ja, så kan det bli. Vi avrundar veckans nyhetsklipp och tittar på det här ljuset och tänker på